jag känner att jag inte kommer upp några videos eller så. Och det är bara för att jag har varit borta. Jag har varit i Italien. Och det vet jag bara där. Och när jag kom hem, och det var efter sportlovet då, det har varit en vecka nu. Så har det varit nu prov och läxor, eller massa läxor och sånt. Och jag har känt på att jag har haft väldigt fullt upp. Och ska jag erkänna så jag, alltså jag vill göra videos hela tiden. Jag har typ sett mig framför kameran. Och så har jag bara, okej, jag spelar in en video. Och så bara, jaha. Så vet jag typ inte vad jag ska göra. För att jag har kommit på att innan så ändrar jag mig typ. Och bara, nej, det vill jag inte göra. Typ, alltså, jag tycker inte videon är bra eller något sånt där. Ni får gärna skriva massa förslag. Jag har några jag ska göra, men det är liksom så här. Det tar så lång tid att spela in sådana videos. Och jag har inte haft den tiden att spela in. Men jag ska spela in nu ikväll min kvällsrutin. Och så nu imorgon då. Min morgonrutin, så ska jag sätta upp det i en video. Så det ska hjälpa mig bra. Ja, men bara så ni vet varför jag inte kommer upp videos. Ja, det är därför. Ja, alltså jag egentligen hade inte så jättemycket att säga. Eller liksom, jag visste inte riktigt vad jag skulle göra på video, för jag är en sån här random video. Och jag ska visa lite nytt smink jag har köpt. Och jag sitter faktiskt just nu och kollar lite på hemsidor på lite smink och borstar och så. Så det kanske blir bra, men det kanske blir en hål då, om ni vill ha det. jag ska visa sminket först och främst. Jag har lite med, men alltså, det är sådana som jag inte, så det var onödigt att visa. Men i alla fall mina tre grejer som också är mina favoritgrejer. Jag har köpt en ny foundation, så jag får gå fram lite här. Så här är den. Jag skriver nog lite här nu om den och lite så. Jag har bara provat den en gång och ja, för jag har inte använt foundation på jättelänge nu. Eftersom jag var i Italien så då var det så här enkelt och inte använda någonting. Det bara så här. Klapp. nej, men det var så fint. Man behövde inte. Men här har jag talat om att det var jättebra. Så jag var på flygplatsen på väg till Italien så köpte jag en sån här. Och varför jag köpte en foundation var för att jag hade en som jag fick av min storbror, men han var i Florida, men den håller på att ta slut och det var verkligen min favorit och den finns ingenstans. Alltså jag lovar att leta jättemycket så om ni vet var den finns så för när jag skriver i alla fall. Och då behövde jag en ny, kände jag. Och då köpte jag denna. Ja, som sagt, det står i beskrivningen nu så ni. Ja. Sen, ni vet, så är det mitt favoritpuder. Från, alltså jag kan verkligen inte prata. Mitt favoritpuder från True Match. Eller ja, L'Oréal Paris då, True Match. Och det håller på att ta slut. Och det är jättejobbigt också så här, det är så här bara på kanterna kvar. Så man sitter där och bara försöker få upp. Jag gillade verkligen det pudret. Alltså hur mycket som helst. så jag köpte till. Ja, det står lite om det nu också i beskrivningen. Lite visst. Så, och nu är det en grej kvar. Och här blev jag faktiskt väldigt inspirerad av min kompis som hade en. Som jag säger, jag skulle sminka henne. Och så tog lite av hennes smink och så bara provade en grej och den var skitbra. Så här. Och jag har sett dem innan liksom, men aldrig liksom. Aldrig liksom så här, tänkt på att köpa en eller inte ens tänkt på att de såg jättebra eller så här. Oj. Men efter att jag provade den på henne och så märkte jag att den var riktigt, riktigt bra. Och det är en sån här, ni har sagt, sett det innan. Sen är från Max Factor. Och det är vitt här och svart här. Med en sån här smoky eye på. Som ska vara mycket enklare att göra, och det tycker jag också. Det är bara lägga den vita. Alltså bara så jättefint och bara kan man bara dra ut med fingret sen. Och sen den svarta lite på kanten och lite uppåt så. Och så tar man också bara med fingret så är det liksom klart.
Så den är skitenkel och den är grym. Och jag skulle gärna så gärna vilja ha alla andra färger också. Men för mig just nu så är de väldigt dyra. Så jag väntar lite och tar liksom ett steg i taget. Har den här lite nu och så kanske jag köper någon annan. Så. Det var mitt nya smink. Så det ska bli kul att använda. Ja, ni ska följa mig på Instagram. Ni vet ju lite så här vad jag gör och håller på med lite så här. Och det är tips om ni vill veta lite mer om mig och vad jag gör och så. Så ni har lite mer koll. Och jag svarar på rätt många kommentarer. Nu har det varit väldigt många så jag har inte liksom haft riktigt så här, har inte riktigt svar på mig, men det kanske kommer sen. Så om ni vill liksom, ni får gärna följa mig om ni vill veta lite mer vad jag gör och lite så. Och det står i beskrivningen vad jag heter. Och så kan du ju Facebook-sidan också, fast den är inte riktigt så jätteaktiv just nu. Men det ska den bli sen. Ja. Och igår, eller förrgår, nu vet jag inte. Igår var det. Var mina föräldrar borta och jag de var på vad heter det, Älvsjöskalan. Var de. Jag vet inte hur mycket är, ni behöver inte komma till. Ja, och vi kollade den ändå på TV:n och så hade vi upp jag har en kanin som heter Blixten. Och han var med oss lite så här. Vi satt i min, ja, min säng här precis nu vid TV:n så här. Så vi tog upp han. Satt vi en filt så här. Sopade han runt lite och så här. Vi brukar lite så här fast nere då. Han har inte tittat på tvärt i mitt rum än, men nu ska han börja vara det. Jag la ut en bild på typ så här. Han satt och verkligen kollade på TV:n. Och han låg så här, han var jätte, det är jättemysigt liksom. Och det var en som ville att jag skulle, nej det var två tror jag, som skrev på Instagram. Som ville att jag skulle göra en video med han. Min kanin då. Och det har jag funderat lite nu över och jag tycker jag ska göra det. Kanske inte blir den roligaste videon, men jag tänkte göra det faktiskt. Och medan så tänkte jag svara på lite frågor och sånt. Så det blir det. Sen får ni gärna skriva om ni har någon video jag ska göra eller så. Där nere så skriver jag upp typ min... Jag har en liten lista där jag ska lägga mina videos på. Sen var det även en som ville... Hon skrev att jag inte visade hela mitt rum. Och att det var som fanns bakom dörrarna här och lite så. Så jag tänkte visa det också. Är mitt rum då. Ja, här är mitt rum då. Och det finns en dörr här. Och där. I den här. Den här dörren är faktiskt mitt gamla rum. Inte den här dörren, men det som finns innanför dörren. Och jag kommer tyvärr inte visa dig det inne för att det är lite kaos. Men jag kan bara öppna lite. Men... det är där inne. Det har faktiskt blivit, det ska bli lite kontor och så. Vi har inte hunnit göra ordning där inne. Så ja, det är inte så mycket att visa. Och den här dörren så har min storbror sitt rum. Jag vet inte om jag vågar öppna den dörren. Fan kommer inte vara med på det här. Det vet jag inte om jag kommer klippa bort det här nu. Jag sänker lite på den här. Ja, det var allt. Ser jag där nu? Ja, han fattar inte riktigt vad som hände där nu, men det får han veta snart med videon kommer upp, för jag tar med den då. Det gick ju rätt bra. Så, ja. Det var de två rummen som ni inte öppnade, men sen sa ni också att det var
alltså mitt i dem fanns det mer rum som jag inte visade och det finns det. Men det är inte riktigt, eller det är väl inte riktigt mitt rum, men på ett sätt tillhör det mitt rum. Fast jag, alltså det är bara så här, mitt, det här rummet jag har nu, det är vårt gamla typ tv-rum som jag bytte till. Och där har vi bara ställt soffan nu och lite allt möjligt, så det ser inte bra ut där heller. Men jag kan ju visa det med, men jag ändå håller på. Här är mitt rum. Och om jag är så här så är trappan ner. Och här. Och här då är vårt soffrum. Alltså jag vet inte riktigt vad det är för något, men jag brukar sitta där ibland nu. Som ni ser nu så är min dator där lite så. Så vi säger så är jag ju här, men ja. Och vad snett det blev nu. I alla fall, det är det. Inte så mycket, här är lite annat bara typ. Nu har ni sett det. Jag hoppas ni har en bra fredag i alla fall. Så, hejdå!